Och nu så ska vi tala om diamanter. Mm. Det var ju en försäljning här i veckan. Ja, det var inte vilken diamant som helst utan den där pink-diamanten. Som hette något mer än pink. Den hette Pink Promise. 266 millar gick den där för på auktion. Och det är ju någonting som gör att vi är beredda att betala mycket pengar för diamanter. Hjärtligt välkommen hit, Anita Bolin. Du är senior specialist på i smycken på Bukowskis. Ja. Och du har tagit med dig också lite glitter och bling. Varför är diamanter så dyra? Därför att de är så sällsynta. Med tillgång och efterfrågan helt enkelt. Tillgång och efterfrågan. Mm. Och det är liksom världens hårdaste material. Och har unika egenskaper. Mm. Med sin hårdhet och sin lyster, sin briljans. Ja, om man skulle jämföra, vad är det som kommer här liksom under diamanten om man ska jämföra just det där med lyster? Och hur mycket starkare är den än alla andra stenar, förstår du vad jag menar? Ja, den är så oändligt mycket starkare än alla stenar. Sen finns det ju imitationsstenar som försöker efterlikna diamanten, men den kan ju aldrig slå den. Mm. Safir och rubiner och sånt där. Och de har ju också en lyster, men det är av ett helt annat slag. Ja. Därför det som briljanten har, som är unikt för briljanten, det är en total inre reflektion. Och briljantslipningen är till för att just ge den absolut bästa återgivningen av den här briljansen. Mm. Slipningen har man ju förstått är väldigt viktig. Ja. Om det är, vad heter det, baguette eller briljant? Ja, eller briljant. Jag har med en brosch här som har massa olika slipningar bara för att ha det som en jämförelse. Ja. Som är med runda stenar, med briljantslipade och med baguetter bland annat. Vad är baguetterna då för oss som är? Det är en rektangulärt slipad sten som har facetter som är längsgående. Mm. Den har ju en mycket mer dämpad lyster än briljanten. Vilka är den mest förfinade slipningen? Briljantslipningen är ju den mest, ska vi säga, den mest använda slipningen därför att den är den som är som sagt ger den totala inre reflektionen. Men sen finns det ju, andra slipningar som är lite mer speciella. Vissa företag som gör det till sin grej att ha en egen slipning som slår allt annat. Det finns... Om vi tittar på den här Pink Promise då, vad är det för någonting? Det är då en naturligt rosa sten och den är då Fancy Vivid heter då den här färggraden. Och faktum är att den säljaren till den här stenen köpte den för ett antal år sedan och lät slipa om den därför att han studerade den här ganska noga och kom då fram till att den skulle vinna i färg på att bli omslipad. Så att han slipade om den och den minskade alltså över en karat i storlek. Men han räknade med att det skulle kunna löna sig och det gjorde det. Det är inte officiellt vad han köpte den för, men det han sålde den för är han nog ganska nöjd med. Det är ett vågspel alltså det här. Ja. Men sen pratar man ju om klarhet. Ja. Och storlek. Karat och ja, man talar om det som heter de fyra C:na. Det är ju ett engelskt begrepp som står för klarhet som är cut. Vikten som är carat. Renheten som är clarity. Och vad var det sista nu då? Color, cut, clarity. C som är kostnad. Kanske. Kanske det. Ja. Men vi kunde ju också se en vacker diamantring glittra på en blivande medlem av det brittiska kungahuset också. Ja, nämligen just Meghan Markle när hon förlovade sig med sin prins Harry så gick han ner på knä och gav henne den här ringen som jag har väckt lite uppståndelse. Tre diamanter, berätta. Vad finns i den där? Ja, alltså i mitten så är det då det är den här stenen som de köpte i Botswana. Och det är inte officiellt exakt vad det här är för en sten, men vad jag kan se så handlar det om något rektangulär sten, förmodligen en så kallad cushion cut, alltså en kuddslipad sten. Storleken 2,5-3 karat kan vara med, det är svårt att avgöra. Och sen så de här små sidostenarna som kommer ifrån prinsessan Dianas samlingar. Som gör ju den här ringen så unik så det finns ju ingenting. Det är väl lite coolt att det går i arv sådär. Ja, det är ju superfint. Får hon behålla den här om de skiljer sig? Frågar du mig det? De kanske har skrivit på papper. Jag vet. Ja. Nej, men har hon fått en gåva då måste man få behålla den.
Vid skilsmässa. Det tror jag. Ja, annars är det girigt. Ja. Och nu menar jag inte att de kommer skilja sig, naturligtvis inte. Men det har ju hänt förut i historien. Om man har det hänt. Ja. Mm.